Anders Levén har jobbat som fastighetsmäklare i 23 år. Han har mött många villaägare som avstår från att flytta på grund av skatten vid försäljning. Snittvillan idag i Stockholm ligger på dryga 5 miljoner. Har de köpt den för 40 år sedan kostar den 200 000 en sånt där. De får 800 000 i skatt på ett sånt där och så ska de köpa en lägenhet. En del har inte ens råd att flytta och andra tycker inte det är värt det för att det blir så lite pengar kvar eller inga pengar alls kvar. Den som säljer en bostad och köper en ny kan idag få uppskov på högst 1,45 miljoner kronor av försäljningsvinsten. På resten dras 22% i så kallad flyttskatt. Nu kräver KD att taket tas bort så att ingen skatt behöver betalas vid bytet av bostad. Och även räntan på uppskovet ska kunna skjutas på framtiden. Det skulle göra den skillnaden att man skulle kunna flytta och inte behöva tveka till att flytta till ett mindre boende kanske eller nyproducerad bostadsrätt eller så som många idag gör. Vi vill ta in den här skatten men vi vill göra det i ett senare skede när man lämnar den ägda bostadsmarknaden. Jag tror att vi skulle få en ökad rörlighet. Jag tror att vi skulle få mycket fler alltså folk som är om vi säger över 60 som skulle börja röra på sig till bekvämare boende för dem och du skulle kunna få barnfamiljer att köpa husen istället.